Då har vi fått in en hydraulisk liten skogsvinch. Den har vi ju idag som en universalvinch då, så du kan koppla på forskjellige hydrauliske redskaper. Allt ifrån en frontlaster till en hjullaster eller till en liten gravmaskin. Vi har ju satt den på en liten gravmaskin här. Och då sätter vi den på ett vanligt S30-fäste som kan skruvas rätt på toppen. Här är det en plata uppe så passar det gott till hurtigfäste. Det är två slangar kopplat till. Kräver i utgångspunktet väldigt lite oljeleveranse. Kan gå helt fint ifrån 10 liter och upp till ja, 6-20 liter. Den har ett universalfäste föran så att han vill följa i terrängen eller draget på vägen då. Så att hvis det är lite sidesving på det så vill han följa efter. Så att inte du skrapar dra vägen upp. Det är en liten bom här och det är lite forskjellige universalfester. Och där har man lagt sånt att det är en del hålor och en del hålor under maskinen här. Så att du då kan lätt kan tillpassa en andra ting som för exempel en frontlaster eller du lagar en plata så detta passar på sjön. Detta är ju ett hjälpmedel för att ha med sig i skogen. Där du inte rycker så kan du träcka på ett trä eller selvfølgelig ett andra ting. Det må ju inte vara ett trä, det kan nog vara en båt hvis du vill dra båten din upp i sjöhuset. Men det är ju en skogsvinch som jag har lagt den som. Så går du in på hemsidan vår under skogsutstyr på v.no så finner du vårt utvalg där.